Kikki Danielssons dystra besked, ta bladet från munnen, vittrar sönder. Kikki Danielsson lämnade nyligen Sverige för semester i Puerto Rico. Nu berättar hon kampen efter hemresan. Håller på att vittra sönder, skriver Kikki. Country-sångerskan Kikki Danielsson, 70, slog igenom stort på 70-talet och fortsatte med sina framgångar i Melodifestivalen, både med bandet Chips och sedan vidare i succétrion Kikki, Bettan Lotta. Kikki har varit med om en hel del i sitt liv, och i slutet på förra året valde hon att släppa en självbiografi, Du vet ingenting om mig, för att berätta sin historia. Kikki Danielssons resa till Puerto Rico. Efter en tids sjukdom över jul lämnade nyligen Sverige för varmare breddgrader. Hon åkte nämligen till Puerto Rico. Inför resan berättade Kikki att det var skönt att komma iväg, men kunde inte låta bli att oroa sig över flygresan. Det kan nog vara lite skönt att få byta klimat. Resan är nästan 6 timmar, och jag bävar för den, eftersom rygg och baksäte klagar när jag sitter så länge, skriver Kikki. Men det verkade som att allt gick smidigt. Kikki delade nämligen ett Instagram-inlägg under resan och beskrev sin stora lycka. Men nu blommar löken. Badkrukan har lämnat tryggheten i solstolen och intagit poolen, 23 grader. Har varit många gånger här i Puerto Rico men aldrig haft någon tanke på att våga gå i poolen. Men åh vad det var skönt.